Bandicam. Fan, du är så jävla äcklig. Men jag slog, du slog mig i bollarna, så sen så dog vi av blixten. Du slog mig i bollarna, åh, oh, nu är happy home. Happy home! Du slog mig i bollarna och så sen... Jag kan lägga upp det på YouTube sen. Jag kan lägga upp det på YouTube. Jag kan lägga upp det på YouTube. Ska jag det? Jag ska det. Oh, vad heter jag filmar det just nu. Tjena, det är Kongaming 8 här. Jag spelar lite Roblox. Eftersom ni inte har tjatat så gör jag det. Vadå? De har inte tjatat på att jag ska spela Roblox. Men vi filmar sen när vi kör No More Room in the Hell. Jag filmar just nu. Gör du? Ja. Rätt roligt. Vad filmar du med? Vänta, ska Bandicam? Vi ta ut den här på, vad heter det? YouTube, ja. YouTube? Du slog mig i bollarna och sen så flög vi upp i luften med blixten. Jävlar! Du slog mig upp, du slog mig mellan benen och så sen, och du spark, du slog mina bollar och så sen slog vi, kom blixten och slog ner. Okej, okay, känner mot oss. Kolla! Look me between my legs. Look me between my legs. Jag står på Linus. Linus, kommer du lägga ut den här videon på YouTube eller? Ja. Om ni inte slutar prata så här kommer det bli sämsta videon ever. Okej, vi slutar snacka. Ni får prata. Aj, varför tar jag fall damage? Är det metroiter eller är det Oskar? Jag vet inte. Kolla upp eller... Oh shit, jag dog! Inte jag, det är Oskar! Min pilad är upp här. Va? Jag blev död! Mm, men jag bara sa att mitt liv laddar upp nu. Mitt med, ja. Jippie! Oh jävlar, jag laggar sönder. Gör du? Nej, inte lagga sönder. Wow, det är någonting med ett ben bara här framför mig. Det var någon med ett ben bara. I hus, du springer och dör nästan. Ah, varför? Jag dör inte direkt ju. Right now, let's have some fun in Minecraft. Copyright thing. It's so fun. Åh, jag dog nästan. Nä. Hejsan. Åh, vi återvänder. Woo, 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 race queen. Linus, nu spelar jag också in så kände jag. Men jag ser båda kan utspela in med vanligt. Jo. Godis! Jo, men ni kan, men det blir fett failat. Nej, det blir inte, det är vad fan håller ni på och snackar om? Jag filmar här och så sen bara, vad fan, ja. Nu ska man gå högst upp på taket. Nej, ja, vi ska upp på taket och sen hoppa självmord. Godis! Ja, och sen kör vi någon mord i min helg. Ja. Och det här jävla... Nej, det tänker jag fan eller inte göra. Ja. Hoppa ner och ta självmord. Vadå, men vill du inte köra någon morgon med det här sen? Jo, det vill jag. Jag ska ju filma då. Ja, det filmar ju nu. Ja, jag vet. Jag säger bara att det kommer komma en No More Room in Hell video. Jag säger bara att det kommer komma en No More Room in Hell video. Hallå, vi kanske har överdrivit lite och gått upp för det kan börja brinna som ni bara vet. Vem bryr sig, då hoppar vi. Ja, we jumping. Nej, du får branden. Metro eater. Det är regn. Va? Neråt. Vi säger. Ni kommer bara avsluta så där också för det ni fler som vet. Hallå, ni vet också att det bara kommer avsluta så där. Jag säger till videon. Alla som tittar på videon säger jag till bara att ni vet också det. Du säger inte något för oss. Nej, att videon bara kommer att avsluta sådär. Ja, du kör igenom Bandicam eller? Ja. Ja, jag med. Men det tar ju 10 minuter. Ja, jag vet. Ja. Det är ganska bra när det inte är köpt ändå. Var är ni någonstans? Ja, ni är under mig. Ja, vi går ner. Vi vill inte riskera vårt liv. Vad fan är det där? Eller vad är det där? Åh! Jag ligger ner! Jag ligger ner och filmar. Ligger ner på marken och slickar. Ej, shit, hur la jag mig ner på marken egentligen? Du ligger inte ner på marken. Jag typ tryck på E eller något. Åh, shit!
Hallå, vad är du? Vet du, vad heter du? Jag vet inte vad du heter. Linus. Ja, just det. Vad är du någonstans? Jag är här uppe. Och jag överlevde. Ja, vi var. Jag överlevde. Någon går upp på mig. Och jag ska avsluta den här videon. Vi ses senare. Hej då.